Okej, det är alltså årets första paddling. Och första gången jag ska sjösätta från snö. Vi ser hur det går. Det kändes lite skakigt precis som man kom ner. Lite skakigt. Jonas åker ner i vattnet. Sonar här framme. Här paddlar man då in till Alhamn. Ganska mycket is. Provar vi då.